Jag går nu vidare med geometri i rummet och vi tittar på fler exempel. Så i det här första exemplet så ska vi rita en yta i rummet. Och vi har redan konstaterat här att är det en yta i rummet så förväntar vi oss en ekvation. Och i det här fallet så är det z är lika med roten x2 plus y2. Så vi ska rita den här ytan. Och det första vi konstaterar när vi såg i den förra videon att vi har en ekvation av typen z är lika med något uttryck i x och y. Och det här uttrycket, det kan jag beskriva helt uttryckt i roten x2 plus y2. Ja, det är till och med lika med roten x2 plus y2. Så z här kan jag skriva som ett uttryck i r, nämligen som r självt, där r är roten x2 plus y2. Och vi konstaterade att alla sådana ytor, de var rotationssymmetriska kring z-axeln. Det var ju för att roten x2 plus y2 uttrycker avståndet i xy-planet till origo. Så vi kan redan här konstatera att det här blir en rotationssymmetrisk yta. Rotationssymmetrisk kring z-axeln. Så vi kan redan nu börja se om vi kan skissera upp axlarna i alla fall. Så vi har, den blir lite sned här, z-axeln. Vi har x-axeln och vi har y-axeln. Och vi vet redan här att det här ska bli rotationssymmetriskt kring z-axeln och gå runt på det här viset. En annan tidigare princip det var ju att vi skulle skära med koordinatplanen för att få en känsla för ytan. Och här inser vi att vi räcker egentligen att skära med ett koordinatplan. Till exempel om vi tar xz-planet som ligger här. Får vi reda på hur den ser ut här, sen vet vi att den är rotationssymmetrisk. Och då kan vi bara upprepa mönstret och gå runt z-axeln symmetriskt. Så låt oss kolla med skärningen med till exempel då xz-planet. Det hade gått lika bra med yz-planet. Så skärning med till exempel xz-planet. Och xz-planet har ekvationen y lika med 0. Så får vi, sätter jag in y lika med 0 i ekvationen, då får jag att z är roten x kvadrat. Och nu får vi vara lite försiktiga här, för roten x kvadrat är ju inte x utan i allmänhet absolutbeloppet x. Så det måste vi ta hänsyn till. Z är lika med absolutbeloppet x. Och ritar vi ut grafen till z är lika med absolutbeloppet x i xz-planet. Den består ju av två stycken linjer med lutning 1. Så nu ritar jag i xz-planet här. Och den är spegelvänd på den här sidan. Så den ser ut så här. När jag ligger i xz-planet. Och nu vet jag att den är rotationssymmetrisk. Så när jag går runt här så ska jag ligga på samma avstånd hela vägen. Så jag inser att här jag får en kon här. Och den ska fortsätta hela vägen uppåt. Så det här blir helt enkelt en kon. Där vi har lutning 1 på de här linjerna. Så en kon. Låt oss titta på ett exempel till. I det här exemplet så ska vi rita följande yta. Så vi ska rita ytan som ges av ekvationen z kvadrat är lika med x kvadrat plus y kvadrat. Och här har vi egentligen första exemplet på en ekvation där vi inte har z ensamt på ena sidan. Så vi kan inte använda direkt samma principer som vi gjort tidigare. Men det är ändå ganska bekant det som står här. För om vi skulle dra roten ur båda led, så vi har z kvadrat är lika med x2 plus y2. Och då får jag ha plus minus för att det ska ha ekvivalens. Så ser jag att jag får ju precis den här roten x2 plus y2. Så det som står här det är att z ska vara lika med plus roten x2 plus y2 eller z lika med minus roten x2 plus y2. Så här kan vi använda vårt tidigare exempel. Vi vet ju att z är lika med plus roten x2 plus y2. Det är en kon. Vi har x-axeln, vi har y-axeln, vi har z-axeln. Så det blir en kon på det här viset. Så det här är alltså lika med z lika med plus roten x2 plus y2. Men om jag tittar på z lika med minus roten x2 plus y2 så blir det precis samma
samma objekt fast jag byter tecken på alla z-värden. Så den här blir upp- och nervänd. Så jag får att z är lika med minus roten x2 plus y2. Det motsvarar alltså att jag har en upp- och nervänd kon här nere. Så det här är z lika med minus roten x2 plus y2. Så det här ekvationen motsvarar alltså en dubbelkon. Så en dubbelkon. Och man brukar också kalla det för en kägla. Och precis som när jag ritar hela tiden, den här ska ju fortsätta hela vägen upp till oändligheten, hela vägen ner till minus oändligheten. Så den är oändligt utsträckt. Men jag kan bara rita den ändligt.